God morgon, god morgon, god morgon, and welcome to a new video. Welcome to a new video. Jag hoppas att ni mår bra och att ni har en bra söndag där ni är. Jag hoppas verkligen den här videon hinner komma upp till söndag, för att nu känns det som att tiden går så himla fort. Och det är ju det här med, nu ser jag krämer ögat där, det här med internetet. Det tar mig typ 48 timmar att ladda upp en video, och det försämrar mina chanser att hinna upp med videorna i tid. Men gud, det gör jätteont, jag börjar gråta nu. Idag här är det fredag och jag ska sticka iväg nu och cykla till Linda för att jobba och klippa lite olivträd, hjälpa henne med det. Jag woofar ju lite hemma hos Linda. Och för er som inte vet vad woofing innebär, så innebär det att WOFO World Video Opportunity Son Organic Farming eller Willing Worker Son Organic Farms. Syftet med WWOF är att ge människor en möjlighet att få en praktisk erfarenhet av vad ekologisk odling innebär, samtidigt som värdgården erbjuder mat och husrum i utbyte mot arbete. Så det är skitbra, och det gör vi för att säsongen har inte kommit igång. Vi vet inte om det kommer igång, just för att det har varit så himla konstigt med covid och allt sånt där. Så att we don't know yet. Så därför så gör vi lite andra saker. Men det är jättekul faktiskt. Det känns bra. Och idag hörni så ska jag göra någonting helt sjukt. Men grejen är den att jag kan inte berätta det för er ännu. Alltså så här, det kommer bli så jävla roligt. Och jag tror att ni kommer bara typ skrika när ni ser det sen. Så det kommer bli nice. Och sen ska vi åka ut på stan och ta en drink också. Vi har AV idag, gänget liksom. Så, men nu ska jag snurra runt här. Jag har pratat med min jurist här på morgonen, så jag ligger lite efter. Det är nämligen så att ni vet det här tvisten som jag satt i med den som jag byggde min van med. Eller jag hjälpte att bygga en van och bara hela den. Ja, jag berättade om det lite i en annan video. Och så sa jag ju så här, nej men typ jag går vidare i det hela och går vidare och förlåter. Och det var så många som skrev till mig bara, det är jättebra att du går vidare och förlåter, men rätt ska fortfarande vara rätt. Så typ, vill du ha hjälp? Jag hjälper dig, vill du ha hjälp? Jag hjälper dig, vill du ha hjälp? Jag hjälper dig. Och hej och hå. Så summan av kardemumman, jag har typ jag vet inte hur många advokater och jurister och sånt som jag har fått hjälp av på olika sätt, vilket känns superbra. Och ni alla hjälper mig att strida för min rätt, vilket känns så bra. För att om det är någonting som jag är dålig på, så är det faktiskt att stå upp för mig själv, vilket jag måste bli bättre på liksom, känner jag verkligen. För att jag tror att det har blivit en grej också så här, i och med att man kanske har varit min narcissist och så tidigare, då står man liksom inte upp för sig själv, för att man vågar inte, eller jag vågar inte i alla fall, på grund av vad konsekvenserna skulle bli liksom. Och jag tror att det har varit lite samma sak i det här fallet. Och ja, jag vill bara tacka alla er i alla fall. Och ni skriver så himla gulliga kommentarer också. Alltså jag är så himla lycklig över den här plattformen. Alltså den här plattformen, det ger mig så mycket glädje, så mycket joy. Alltså jag älskar era videos, och så bara det är sammankopplat med en grupp människor som är helt fantastiska. Nej, men det här kräver en group hug, hörni. Group hug! Eller virtual hug kanske man säger. Och gud, jag känner att min arm börjar skaka för att det är så tungt att hålla i telefonen. Hur som helst, alltså det är ju jätteont. Nu är det bara att svira om och cykla iväg då. Jag är så taggad på den här dagen. Alltså ni förstår inte. Just det, jag måste säga en annan grej också. Nu håller jag på och byter om här, så att kan inte hålla i telefonen en sekund. Jo, jag och Linda, vi håller ju på och renoverar huset vid havet och sådana saker. Och det betyder att vi ska åka till Ikea. Hallå! Vi ska åka till Ikea någon dag här i dagarna. Och
Då tänkte jag passa på att göra om lite i min van till ett förmånligt pris. För att jag har nämligen frågat, jag gick med en inredningsgrupp på Facebook för att jag skulle vilja göra någonting. Och det var någon som frågade här bara på Instagram typ för några dagar sedan och bara: har du planer på att göra någonting i din bil? Och jag bara: nej, jag tänker inte göra någonting nu länge. Nej, men det tog mig 2 sekunder. Sen så bara: jag ska om. För det första så har jag ju en hylla som jag ska sätta upp där. Där min hylla satt förut. Kanske ska jag ta bort den här korgen med böcker. För att honestly, jag har inte öppnat en av böckerna alls på 2 år liksom. Typ. Och att eftersom att de här soffkuddarna har fått mögelskador och sådana saker. Så finns en sömmerska här i stan. Och då kan jag köpa tyg på IKEA och klä om soffkuddarna. Och då frågade jag den här inredningsgruppen vad de tycker skulle passa. Och det var också någon som sa förut med gardinerna att eftersom att gardinerna är så vita så kanske det behövs en annan färg på soffan. Så jag ska göra det så småningom när vi när det börjar bli dags liksom. Igår tog vi hit Nero som är den svarta hunden som Linda har. För att de skulle introduceras lite till varandra. Och alltså, det gick ju inte dåligt liksom. Men de stora hundarna, när de liksom leker med varandra så kan de morra lite och så här nassa på varandra. Alltså det är normalt för att de leker liksom. Men Milan blev lite rädd för att det var så stor hund som liksom så. Och då, ja, jag vet inte hur vi ska introducera dem eftersom att vi alla ska bo tillsammans vid havet liksom. Och då måste ju alla hundarna komma överens på något sätt. Även fast jag vet att Milan klarar sig superbra själv så får jag liksom så här varje gång: nej, men jag skulle pumpa däcken. Jag tror att jag ska ta med mig cykelpumpen. Gud, nu är jag väldigt sen känner jag. Men det blev så. För att jag var tvungen att prata rättvisa först liksom. Oh, gud, hela grannens saket har rasat. Ser ni det där? Undrar vad som har hänt. Jag har inte sett att de har varit där och klippt grenar eller någonting. Det är verkligen hela saketet. Ja, nu blåser det supermycket. Så jag ska cykla på här. Igår när jag cyklade så var det motvind. Och jag vet inte om det är för att man måste pumpa upp däcken. Men helvete vad trögt det var. Alltså jag cyklade i typ ingen speed alls. Alltså gick jag så jävla långsamt. Jag bara typ så liksom. Alltså jag blev mer andfådd av att cykla än att springa liksom. Helt sjukt. Men let's go to Linda's place. Good morning, Bella. Bene, Schatzi. Schatzi's love of Germany. Yeah. Okay. It's true, garden. Bello, il giardino di Linda, mi piace. Sì. Yes. Fine. Piace. Anch'io piace. Ah sì, bello, guarda, le rose bellissime. Bellissime.
att det är ingen olivträdsklippning idag. Eller i alla fall inte ännu. Nu har jag klippt lite rosbuskar och sopat bort pinjepluttar. Jag vet inte vad det heter. Det är från pinjeträden som ramlar ner. Det här som jag sopade på verandan. Och Linda är superallergisk. Men hon bara går runt och... Jag ska ta dem här. Lägger dem. Hon bara går runt och nyser och nyser och nyser och nyser. De här. Så här ser de ut. Ja, hur som helst. Så jag sopade upp dem från verandan. Och här har vi eldat olivkvistar igår. Vi har klippt. Jag är på det trädet som är... Nej, men vänta. Det där trädet tror jag. Ja, det trädet är jag på att klippa. Men grejen är den att... För det är den här sjukdomen som jag berättat om innan. Just det här såg jag. Jag försökte skrapa upp lite här. Det här är ett avokadoträd som Linda har planterat. Och det är en hund som har grävit ett hål här, såg jag. Så jag försökte få ihop det här. De här pinnarna var båda liksom... Alla pinnarna var åt olika håll liksom. Så, men vi får hoppas att det klarar sig i trädet. Och jo, men det tar typ 3 timmar att klippa ett träd liksom. Så... För att den här sjukdomen som har angripit träden gör att grenarna dör ju. Ja, hur som helst. Så. Men nu var det lite annorlunda grejer. Så nu ska jag sprida ut och sopa upp det sista av de här pinjepluttarna som är här. Och så här ser det ut liksom. Ja, jag vet inte om jag ser det här, men ja. Sen ska jag strö ut ett typ bionäring på gräsmattan här inne och klippa den och sånt. Så superkul, alltså jag älskar det här. Det är så liksom lugnande grejer. Alltså så här, att vara i trädgården och så är det så fint. Man bara hang around. Nej, men det är mysiga arbetssysslor verkligen. Och nej, nu börjar min telefon krångla igen. Jag vet inte om minnet är fullt. Men nu är allting klippt. Och så jag tror att jag kanske ska gå och klippa olivträd nu istället. Det känns som en bra tid. Så iväg till olivträden. Då är det så här att jag har den här. Långa klipparen. Som kan bli liksom typ 100 meter skulle jag vilja säga. Men inte riktigt så lång. Men den här kan bli hur lång som helst typ. Och... så står man med den på marken. Och de här träden har jag ju klippt. Det är trädet. Ja, och så ser man nu. Och så ser det ju helt dött ut. Där. Typ. Det är typ så här evighetsjobb känns det som. För att man vill ju att de ska bli fina. Och inte se döda ut. Men det är så svårt. För att man vill inte klippa bort grenar som liksom lever. Det här trädet är på nu. Det är ganska svårt att se. Men här. Där är det lite dött. Och det är liksom så här små partier. Och som sagt, man vill inte klippa bort någonting som lever. Så därför måste man så här trixa sig hit och dit och så. Så jag har en... Gud, jag fick lock för öronen. Alltså ganska... Jag hör typ ingenting. Fortfarande lock alltså. Det kan bero på pollen kanske att bihålorna täpps igen på något sätt. Så jag tänkte att eftersom att Linda inte har kommit tillbaka än så fortsätter jag med lite klippning här liksom. Det ska ju ändå göras.
tänker jag. Ska vi hämta stängen. Och den lilla ser ut som en pistol här. Jag ska inte hämta pistolen. Jag ska hämta den lilla sekatören. Helt enkelt. Alltså i början så var jag lite rädd att stå på stegen, men nu har man ju lärt sig. Nero! Nero går alltid att ställa sig under stegen och så lägger den en pinne där nere som att hallå, lek med mig! Och jag bara, men hallå, jag står ju här uppe, jag kan ju inte leka med dig nu, liksom. Så ja. Så här står jag. Och klipper. Ser ni typ den här grenen? Den är ju... Nej, det kanske ni inte alls gör. Det är det här också, det är så mycket grenar så man ser ju inte så mycket. Den här grenen är ju liksom helt död. Och då skulle man ju vilja klippa den uppe där. Liksom, där den sitter fast. Då ska vi hämta den långa. Den långa lilla jäken. Då kan man liksom... gör den här, alltså hur lång som helst. Eller? Jag vet att den tar inte slut. Emellanåt så får jag sån jävla mens här också. Vi är på gång här. Det känns i hela magen. Och om ni undrar om den här är tung så ja. Helskåta vad tung den är. Och där, alltså det blev ändå ett par grenar liksom. De är ju typ genomskinliga så man kan inte se dem. Men det är ganska saftigt och jag menar det syns ju knappt någon skillnad här uppe ännu liksom. Så fort går det. Eller jag menar inte alls långsamt går det med det. Men framåt går det i alla fall. Nu måste jag gå och ladda telefonen och gå och kissa. Jag höll på att kissa på mig. Jaha. Man kan inte vara med på allt. Nej. Det är bra att du ser okej i alla fall. Men det där ska vara samma eller? Vad? Ja just det, bredvid där ovanför. Alltså det var bara den som var fel. Så nu kommer jag precis hem och det är 40, vänta, 40 grader här inne. Alltså det är helt sjukt. Och jag tänkte börja fixa i ordning med lite grann. Jag ska bara ta en snabb dusch. Eftersom att jag har jobbat. Och sen så ska jag börja fixa mig lite grann. Och jag tänker att jag har så dåligt med batterier på min telefon. Alltså gud, kolla hur trött jag är. Jag tror att det är för att jag ska få min mens typ idag eller imorgon. Det blir alltid så här. Så himla trött. Och jag blir alltid så trött då. Men hur som helst, jag... ska också fylla i mina naglar som har försvunnit. Tänkte såhär, gud nu är jag helt sådär. Jag lägger på så länge. För nu. Och sen så kommer jag tillbaka när jag har fixat mig. Vi gör en sån här glow up. Okej, nu mer då. Vänta. Jag ska göra en sån här glow up. Kolla förresten hur blekt mitt hår har blivit. Alltså det var jättemörkt innan med nästan lite så här lilaaktigt. Och nu känns det som att det har blekt supermycket. Ja, hur som helst, nu gör vi en glow up, okej? Okay? Är vi på väg nu? Nu är vi på väg till stan, jag som bara trimmar sten och stressar. Och Linda är här. Så jag hann inte säga någonting förrän när jag var klar. Men nu är vi på G i alla fall, in mot stan.
Nu är det söndag och jag har inte filmat någonting helgen. För alltså jag bara typ inte orkar, för det känns som att det var så länge sedan som jag inte gjorde alltså någonting. Det är bara så här, ligga och kolla på serie. Missade ingen. Ligga och kolla på serier. Liksom alltså så här, typ slappna av. Försöka låta min kreativa hjärna jobba lite grann. Och typ sådana grejer. Det känns som att det var så himla länge sedan. Så därför så kommer den här videon inte upp idag. Söndag, förhoppningsvis kanske i veckan. Någon gång. Antingen så bara avslutar jag videon här. Eller så fortsätter vi. Och jag vet att det är så himla många som frågar om min ugn. För hur den funkar. Den ser ju ut så här. Så här ser den ut. Och så gör man grejerna här i liksom. Ja, man bygger ihop den på sätt. Och jag tänkte idag, eftersom att jag ska ha en riktig så här slapp dag och sådana saker. Först så måste jag jobba lite grann. Alltså bara lite. Sen så ska jag, tänkte jag göra en kladdkaka. För att jag såg någon bild på Instagram där någon som åt kladdkaka. Och jag bara, men gud, det där ser så himla gott ut. Det var så länge sedan jag åt kladdkaka. Och varför tog telefonen? Jag filmade ju på telefonen. Nej, men jag hittade ett recept. Och det var typ smör, ägg, mjöl, vetemjöl. Kakao, strösocker och vaniljsocker. Och jag har inte vaniljsocker, jag har inte strösocker, jag har inte vetemjöl. Men jag har smör och ägg. Vad var det här då? Kakao har jag också. Så jag tänkte att jag ska pyssla ihop en sån ändå, för jag har kokosmjöl, tror jag. Och jag har kokossocker. Så det kanske går ihop ändå. Hur som helst. Så tänkte jag att jag ska baka det i den sen. Men först och främst så ska jag jobba lite. Jag vet inte ens om jag ska bädda upp sängen. För det känns som en sån här dag när man bara är trött och så. Igår var vi på grillfest. Det var superkul verkligen att komma ut. Och i fredags så var vi ju på stan och tog en drink. Och det är också så här. Det är så himla konstig känsla att man får göra allting fritt nu. Det enda var ju igår att vi var tvungna att skynda oss hem innan klockan 11. Vi hann inte riktigt, men för det är utegångsförbud efter 11 nu. Och först från 1 juni tror jag att det var, då är det från klockan 12. Så det känns också lite så här konstigt att man inte får vara ute efter 11. Men hur som helst. Gud, nu känns det som att det var så länge sedan som att vi satt och pratade så här. Så nu bara pratar jag på. Men jag har ju bestämt att jag ska byta. Det sa jag ju tidigare, att jag ska byta färg på soffkuddarna. Men så har jag tittat på så mycket fina bilder. Och jag, alltså, jag är så rädd för den här förändringen typ i bilen. Det känns som att, tänk om inte det blir lika fint. Men samtidigt så är det ju kul att ändra. Sen kan man ju ändra tillbaka om man inte är nöjd liksom, tänker jag. För att det finns ju en sömmerska här i stan. Och det kostar inte så mycket att, sy upp liksom soffkuddar och sånt. Så det tänkte jag att jag ska passa på att göra. I alla fall ordentligt. Så jag är skittaggad på att åka till IKEA. För det ser verkligen så halv. Allting ser bara så halvgjort ut här hemma nu. Mina växter, de bara vissnar. Jag vill ändra. Igen. Så det ska jag göra i veckan. Klockan är typ 12. Och jag har inte ens. Alltså jag har inte ens gått ur sängen ännu. Jag har inte ätit frukost, jag har inte ätit kaffe, druckit kaffe, ingenting. Det är väl dags att röra på påkarna så att man får jobbet gjort först då. Och sen kan man ju börja göra alla de här roliga, nice sakerna faktiskt. Så, nu kör vi! Så där hörni, jag har jobbat klart, jag har fixat allting så nu är jag redo att göra lite bakning. Och jag har plockat fram allting här för att starta igång. Och jag höll på att börja och sen så bara, nej jag skulle ju visa. Och jag står och kollar på Linas video samtidigt när hon volontärarbetar, så mysigt. Men till en början så ska jag bara blanda ihop ingredienserna. Och då har jag kokosmjöl istället för vetemjöl. Jag har kokossocker istället för strösocker. Jag har smör,
vanligt smör. Jag har 2 ägg och jag har kakao. Så jag ska alltså blanda ihop de här. Först ska man börja med att smälta smör. Men jag tror att jag bara blandar ihop allting. Eftersom att ni vet ju hur man blandar ihop ingredienser liksom. Och sen så får vi se hur resultatet blir i ugnen och så. Jag ska visa er hur man använder den. Men jag ska fortsätta lite och kolla på Lina här medan jag håller på och bakar. Så, för det är lite mysig stämning och jag är lite i Sunday eller söndagsmood och sådär. Så att jag tar det lite lugnt här borta. Så tar ni lite lugnt här borta helt enkelt. Hej kompis! Men jag tänker att sådär då, nu har jag blandat ihop smeten. Jag tror att det kan bli ganska bra faktiskt. Det ser helt okej ut så att säga. Nu ska jag försöka öppna den här påsen med ugnen. Och ugnen heter Omnia. Och jag är ledsen, jag har inga byxor på mig så jag kan inte filma ordentligt känns det som. Ja, och då tar man ju av locket då, så här locket, och sen är den här lilla plattan. Den ska liksom stå under så här. Oj, var ska ni? Så. Så där, och sen har jag en form för vad heter det? Muffins som är så här. Man bara pluttar ut dem här och pluttar in dem liksom. Jättesmidigt, verkligen husbilsvänligt. Och sen så har jag den här formen, silikonformen är det, som jag tänkte baka den här i nu. Så då är det inte svårare än så här att nu när formen ser ut så här så ska jag lägga ner smeten här i. Och sen är det bara att köra igång liksom. Jag tror inte att smeten kommer räcka till hela den här liksom. Eller det känns inte som det i alla fall. Eller en kladdkaka ska väl vara ganska platt i för sig. Men vi prövar, herregud. Det värsta som kan hända är att det blir fel. För tusan. Så många det blir, eller? Ja, det är lite så. Ska man? Okej, okay. Det är Åsa på Linas video. Ska man smöra formen inne? För jag tror att den här är ganska fet. Ja, skitsamma. Nu kör vi bara. Och det man gör då är att man tar byttan så. Man lägger den på sin spis. Vad man nu än har för gasolkök. Oj, sen lägger man på locket. Och så sätter man på spisen. Det som man får passa sig med är att det blir väldigt, väldigt, väldigt varmt. Så jag brukar ha på en ganska låg temperatur. Men om den bara ska värma upp sig lite snabbt. Och sen har jag på en väldigt låg temperatur. Liksom. Så det var det. Vi återkommer och ser om en stund när det är klart då.